Hej på er och välkomna till en ny speed cleaning video. Idag ska jag ta mig an hela lägenheten och vi ska städa och ha det så himla trevligt tillsammans. Jag gjorde en sån här video för några veckor sedan bara helt spontant och ni älskade den, så det var så himla roligt. Så därför är jag här för att göra en till sån och jag behöver verkligen städa. So that's what we're gonna do today, my friends. Men någonting som jag bara först vill poängtera, som jag tycker är väldigt viktigt, det är att jag är väldigt tacksam över att jag är i ett förhållande som är väldigt jämställt i liksom hussysslor, vare sig det är städa, laga mat, handla, sådana saker, att man gör det tillsammans som ett team. Så att jag ville bara poängtera det nu, att utöver att jag filmar en sån här städvideo då, så gör vi allting tillsammans och hjälps åt. Jag tycker att det är så viktigt att ha ett jämställt förhållande och att det inte är så att ja, men bara för att man är kvinna så ska man stå i köket och bara för att man är kvinna så ska man städa och handla och sköta allt det här. Utan att det är någonting som man hjälps åt med att göra helt enkelt, och att man delar upp sysslan, att om jag gör någonting så kan du göra det andra. Så det vill jag bara säga. Alltså det är otroligt härligt ibland att få liksom bara vara själv, för nu är han iväg och jobbar, han har ju långa pass då, så då är jag ju själv några dagar. Och då passar det väldigt lägligt att filma den här videon, och jag behöver ibland såna här dagar när jag bara kommer in i liksom ett, vad säger man, att jag bara lyssnar på det jag vill lyssna på och typ inte behöver tänka på någonting annat, för jag är verkligen en övertänkare. Och när jag håller på att fixa och dona så tänker inte jag på något annat, och det är så skönt att få ha det så. Nu ska vi inte prata så mycket om det. Vi har pojkarna här, alltså kolla på dem, de är helt bedårande. Hej pojkar, hur är det läget? Så söta. Så jag tycker alltid att vi tar och sätter igång, och jag tänker att vi ska börja med maskinerna. Alltså att vi först plockar upp allting som är diskmaskinen, sen drar vi igång en diskmaskin. Och sen att vi drar igång tvättmaskin också. För att de tar ju lång tid, så att då hinner jag få gjort flera tvättar. Helt enkelt. Så vi börjar med det. Här har det samlats en hel del disk på de senaste dagarna. Så vi ska ta och fixa det här. Jag ska bara visa er, för att vi har en sån här låda här. Jag vet inte om ni ser, när ni ser inte, att man drar ut. Och så har vi typ så här Ajax och trasor och sånt här. Kolla vad jag gjorde med våra diskmedel. Här lade ni en låda. Så bra. Men nu så ska jag ta upp. Diskmaskinen igång. Toppen. Jag kommer komma tillbaka hit och fixa och dona med typ att rengöra ytorna. Men jag ska som sagt först dra igång en tvättmaskin. Både diskmaskin och tvättmaskin igång. Här är en påse. Det är så nice, för att vi har här fått in en, jag vet inte om ni ser det, ja, i det där skåpet så har vi fått in lite påsar så att vi kan ha vår sortering där. För innan hade vi det här vid matbordet, och det är inte så himla snyggt att det står påsar där med typ mjölkkartonger och pant. Så att nu har vi äntligen gjort om. Vi hade en dag typ förra helgen där vi verkligen organiserade i lägenheten och så här. Så det är jätteskönt att vi har fått till det. Men nu så ska jag ta och göra rent diskbänken. Och det var också så nice att vi samma helg då organiserade i skafferiet, så att nu har vi mycket mer plats där och så där. Så det är så nice. Låter. Nu kör vi och gör rent diskbänk, diskhon och sådär. Mm.
lilla gulliga, gulliga blomman. Ser ni? Alltså de här små bebisplantorna. Alltså jag älskar dem. Så himla så att jag ska visa, jag har några fler. Har jag den här lilla. Sen så har jag den här lilla. Den här stora växten, den har ju sett bättre dagar. Alltså, jag förstår inte vad jag gör för fel. Den dör ju. Ja. I tried my best. Sen så här borta har jag också en gullig. En liten. Den här. Titta vilken gullig. Jag var i fall, men vad har hänt med diskbänken? Den är ju helt streaky. Så brukar det inte vara. Vad har jag gjort nu då? Det brukar ju alltid bli så fint ju. Jag skulle inte använt Ajaxen tror jag. Jag brukar bara köra med diskmedel. Nu ska jag bara ta och torka av bordet lite grann här borta. Det är inte så farligt. Jag köpte såna här lite finare trasor som man bara kan slänga in sig i tvättmaskinen. Microfiber. Jag är jättenöjd med den här. Vi behöver ju köpa en bra dammsugare. Alltså vi köpte en sån här skitbillig för typ 700 spänn. Och den, man märker att den är liksom inte stark. Våra katter, de fäller ju hår liksom. Det är ju ragdolls. Så det blir ju mycket hår och sånt. Och då vill man ju ha någonting som verkligen suger upp det. Och också så här, alltså våran dammsugare suger inte ens upp när det är liksom, alltså kattsand. För att det kan ju fastna i deras tassar efter att de har gått på toa. Och då tar de med sig det till någon annan del av lägenheten och släpper det där liksom. Och det är ju inte så nice. Så vi behöver verkligen en bra dammsugare. Så ifall ni vet någon bra prisvärd, ta jättegärna och skicka det till mig. Alltså vi föredrar ju sådana tror jag som är lite handhållna. Liksom inte sådana som man släpar på. Nu så ska jag plocka fram en duk i vårat städskåp. Och så ska jag ta våran glasputs. Så ska jag putsa av, vad heter det? Vardagsrumsbordet. Ta spegeln i badrummet. Här har vi också. Jag har ju målat om en spegel. Så den här spegeln kanske ni känner igen. Den var guld innan. Nu är den ljusblå. Och den ska upp här på väggen. Den här måste jag göra rent. Den har liksom stått i vårat förråd i flera månader. Så den kan ju tänka er dammig liksom. Men jag har verkligen så här kommit in i en sån här grej att måla om saker. Så att jag har beställt lite grejer till, alltså inredningsgrejer som ni kommer få se i en video. Men då ska jag måla om också. För då kan man verkligen alltså göra en inredningsdetalj till sitt eget som bara man själv har. Och det älskar jag. Nu så ska vi ta fram, vart har jag till badrummet? Inte här. Ja, men vi ska i alla fall ta oss an badrummet. Jag tror vi har något här. Jo, här har vi klorin. Yes, det är så bra. Jag ska börja med att rengöra handfatet då. Så jag börjar med att plocka bort allting som står här på. Den här vasen är vintage. Karls syster köpte den. Ett set med sådana här till mig. Second hand. Superfina. Hela den här delen, toaletterna är städat och den här bänken och torkat av lite på kakel och whatever liksom. Jag har även tagit ut alla grejer här. Här i duschen ser jag att det står lite tomma flaskor. Så det ska jag ta bort.
och lägga i plastinsamlingen. Så då, jag tänker att jag ska dammsuga här, för att grejen med vår dammsugare också är att den, alltså batteriet tar ju slut skitfort, så jag måste ladda den innan jag gör resten av lägenheten och så. Så jag ska ta och helt enkelt dammsuga här nu. Så städat katttoan. Det sista jag ska göra innan jag ska ta lunch, det är att jag ska svabba golvet här inne. Då det är rätt fläckigt från kattsanden, tror jag. Jag vet inte. Jaha, jag har nog råkat pausa tvättmaskinen. Oj då. Ja, nu funkar den igen. Ja, jag måste ha kommit åt knappen. Ah, ja. Jag har fått lunch i magen och nu ska vi dra igång igen. Så jag tänker att det jag ska göra nu är att jag ska göra klart i badrummet. För jag måste verkligen rengöra, alltså duschdörrarna. För de har fått väldigt mycket fläckar på sig av typ shampoo och sådana saker. Så jag ska ta och göra rent där. Och sen så ska jag ställa in allting tillbaka i badrummet helt enkelt. Och sen är vi klara där. Så det är jätteskönt att bara bocka av det rummet. Okej då, då kör vi rengöra this guy. Klockan är 2 och jag har bara städat och städat och städat. Men nu är det dammsuget och fixat och donat i vardagsrummet och i köket är det klart och i hallen. Och även i badrummet. Min disk är klar så den står på tork nu. Och tvättmaskinen är klar när som helst egentligen. Så när den är klar så ska jag slänga in det i torktumlaren och sen så sätta igång en ny tvätt. Och sen tänker jag att jag ska ta en liten paus och gå ut i det fina vädret. För att det är verkligen solsken ute. Och jag känner att jag behöver en liten paus. Få lite luft. Nu har jag hållit på med det här i så många timmar. Och ni kanske undrar, Lisa, varför har du naglar bara på en hand? Jo, jag ska säga er. Häromdagen så hade jag en väldigt, väldigt pigg häst som jag red. Så att det flög väldigt många naglar. Och sen så är jag också högerhänt. Så att i stallet så, det flyger naglar generellt egentligen bara. So that's why. Jag ska sätta mig och fixa de här ikväll eller någonting.
kommit hem. Alltså det var så skönt att få lite frisk luft. Jag kände att jag behövde luft. Jag har tänkt att ta tag i det sista här. Och det är sovrummet. Jag byter ju om i sovrummet. För att jag kan inte byta om det i min garderob. För det är ett jättestort fönster där. Och då blir det liksom en sån här hög. Varje gång. Så nu så ska jag ta och plocka bort den här högen, alltså snälla. Och så ska jag dammsuga här inne. Och sen så pallar inte jag mer. Jag gör inte mer, okej? Okay? I'm done. I am done. Havet är ju fruset här nu. Och när jag åkte förbi där i skärgården. Nu ser ni inte mig. Så alltså det var så mycket folk som var ute och gick på isen. Och gick promenader och åkte skridskor och... åkte skidor och allt sånt här liksom. Jag lyssnade typ förra veckan på den här P3-dokumentären om den olyckshändelsen på Mälaren. När det var is en vinter. Där det var 14 pers som åkte igenom isen. Och ja, alltså det var så otäckt att tänka på när man åkte förbi där. Så fruktansvärt hemskt. Så här, jag är inte uppvuxen med liksom att... ja, men åka skridskor på isen och sådana saker. Vi gjorde inte det när jag var yngre. Så att nu när jag... vi har åkt skridskor 2 gånger den här vintern. Hos Karls föräldrar. Och det är liksom första gången jag liksom åker skridskor på en sjö eller hav eller vattendrag eller vad det nu är. Men saken är den att hade vi åkt igenom isen där så är det bara typ en halv meter djupt. Så det, eller en meter, kommer upp till låna kanske max. Medan här, alltså åker man igenom här, tjoff, så otäckt. Men alltså den isen är säkert skittjock, men det är bara jag som tycker det är jätteotäckt på tanken av det. Alltså jag vet inte, har man vuxit upp med det att, ja, som liten att man går ut liksom på isen med sina föräldrar, då tycker man inte att det är konstigt. Men jag tycker det är läskigt. Jag fick jättemycket frågor vart den här toppen är från, när jag hade på mig den i min senaste video. Den är från... All Pretty Girls, Girls Boutique. Wow, vilket fantastiskt uttal. Så, nu har vi plockat upp här. Jag ska ta bort grejerna. Nu är tvätten klar. Köp. Ja, jag är lugn. Oj, det väller ut. Okej, okay, jag behöver nog en kasse att lägga det här i, tror jag. Jag har varit hemma själv i 5 dagar, look. I need my boyfriend now, look. Nej, men det jag tänkte säga är att jag märkte nu att när jag hade, eller där är kameran, hej, hallå. Jag märkte att jag inte klickade på räck när jag skulle filma avslutet på den här videon. Så jag har inget avslut. So that's why I'm here now. Klockan 20:10 på morgonen. Oh. En måndag morgon. Men hörni, tusen tack för att ni kollade på den här videon. Jag hoppas verkligen att ni tyckte om den. Att ni kände att det var en mysig video helt enkelt. Att ni fick hänga med mig när jag skulle städa lägenheten. Ta jättegärna och tryck en tummen upp på videon om ni tyckte om den. För i så fall gör jag jättegärna fler. För jag tycker att det är en väldigt rolig video att göra. Glöm inte att klicka på prenumerationsknappen. Så att ni inte missar när jag lägger upp en ny video. Och klicka på klockan också för att få en notis när jag lägger upp en ny video. Men hörni, tusen tack för att ni kollade. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!